Vad ska världen heta? Hej sen allihopa och välkommen. Va? Ja. Jag tror det. YouTube. Men har redan börjat. Har du? Ja. Survival. Nej. Hej och välkomna. Och okej. Välkomna. Hej, jag heter Tim och jag... Nej, men gjorde du en värld? Ja, det var skiljigt av mig, men... Världen hette YouTube. Har du redan börjat? Ja, jag har börjat. Ja, hej och... Hej, Henning. Heter jag Henning? Jag måste inte det. Hej och välkomna. Nej. Vad tog du vägen? Där var det. Shograb. Hej och välkomna. Idag ska vi bygga ett litet hus. Varför inte? Ja, men var ska vi ha huset då? Vi bygger bara där vi börjar. Så att när vi dör så börjar vi huset. Bara, yeah! Yeah. Anna, har du satt igång en kvart? Eller 14 minuter? Ja, nu får du 12 minuter. Va? Redan? Va? Vad hände? Jag vet inte. Det tjocknar visst. Jaha, den har 100%, så din behöver inte alls, va? Om det är ingen, så att jag ut. Ska jag göra en ugn? Eller nej, jag menar en verktygslåda. Varför säger jag alltid ugn till verktygslåda? Hallå. Vad hände? Tryck på gå ut och inne på internet. Jag bygger bara ett litet övernattningshus. Sen ska vårt andra hus vara större, tycker jag. Tim, jag bygger ett övernattningshus. Hoppas inga zombies att ta sönder dörren. För jag vet faktiskt att vi sa med monster. För sista gången jag gjorde en video så såg jag en creeper. Vår kanal heter Noel Lindberg. Det skulle ju heta Ankisen. Ja, men nu är jag tillbaka. Hejsan. Hejsan. Kom med. Bajs. Va? Vad hände? Nej. Jag vet faktiskt inte. Ja, men det är du. Varför står du bajs då? Jag bara sa. Sluta. Det låter filad. Nej, men slick av. Solen börjar gå ner. Börjar den? Nej, jag ser inte. Ser du en zombie? Nej, jag ser en gris. Ska jag gå och döda den? Va? Är jag en gris? Nej, det går där. Nej, det är en stor liten gris. Där, nu ska jag köpa en dörr. Söpa, kan du söpa? Nu ska jag ta en dörr. Där. Du ska göra en dörr. Du ska crafta en dörr. Är det så omogen? Men vänta, jag måste göra en ugn så att vi kan göra facklor. Du svärde. Va? Nej, ugn är inte att svära. En knasbajsboll. Jag har inte så mycket ljus. Nu har jag mycket ljus. Nu ser jag som stålman. Fast du vet väl att jag har gjort en dörr? Va? Ja. Men sitta och glömde pickaxe. Jag har redan gjort en pickaxe. Nej, vart är dörren? Har du gjort mörkträ? Jag har gjort ljusträ. Det tycker jag inget. Den skiljer på liksom. Ja, jag skiljer på dig tror jag. Jag har tre dörrar. Ja, men. Och vad onödigt. Nej, det är, man får alltid det när man köper. Hä? Bajs. Jag säger så när jag bajs. Vadå när jag bajs? Här är min lilla gruva. Gör du nu för den lilla? Vad gör du där nere? Jag ska hämta sten. Då har du ju ingen fackla. Du kan inte ens göra en fackla. Nej, det är därför jag hämtar ju sten för att göra en ugn och sen kan jag göra en fackla. Oh,
jag kan veta ett slag. Men kan ju göra faktor på ett annat. Nej, jag tog den där. Nej, jag tog stycken. Men vänta ett slag. Liksom, vem förstörde? Vem förstörde det där trädet? Vem är det som förstörde det där trädet? Det kan vara att jag. Jag vet. Det är inte. Så är det med Herobound? Tror jag inte. Han finns inte. Jo, han finns. Kanske han finns. Hoppas vi inte för honom. Ja, vi hoppas vi verkligen. Vi kör ju i alla fall med monster. Jag hörde ni inte, det heter Noel. Jag heter Tim, jag heter Noel. Gud, heter du Noel? Ja, se på mig. Va, vad är det? Movies här på svenska. Ja, Noel. Jag ska köra. Ungen ska vara Daniele. Jag ska köra träd jättesnabbt. Ja, hur så? Jag äter det varje gång hemma hos honom. Hon undrar bara om du gillar det så att vi kan äta det. Det fattar jag väl ändå. Snart kan vi göra fucking lilla ting. Kan du? Du vet att jag vill ha planterat träd. Gud, att alltså, ungen sitter ju där. Gör den? Va? Ja, men vad gör den? Jag tyckte jag faktiskt såg en vit grej där. Det kanske var ett hår så död. Det är en gris, liksom. Nej, jag såg en vit grej. Varför gjorde du hål i golvet? Eller så stämt i golvet? Som att det var en mördare. Vad skulle det vara då? Kolla, Ankish! Hej, Ankish. Hur mår du idag, Ankish? Jag vill ha 4K. Oh, kolla vad jag hittat här. Jag hittade en gruva här. Men ting går inte för långt ner. Det kan finnas monster i gruvan. Jag är lite död. I like the sway. Jag har en kol. I like the sway. Har du? Ja, det har jag. Nya facklar. I like the sway. Vi har 4 facklor. Tim. Har vi? Ja. Shit, alltså. Vad coolt. Nej, jag vet. Visst är det. Jag sa coolt i, jag sa cool, faktiskt coolt i facklorna. Mobbisen på svenska. Mobbisen. Så, nu har vi några facklor. Jag fick det. Vad gjorde jag? Jag vet inte. Pappa, lyckas fixa din lampa då? Eller hur gick det där? Men vad lite. Nej, jag måste hitta mat. Jag måste hitta mat. Varför det? För att jag är jätteliten. Nej, men vem förstör det här trädet? Jag vet inte. Det är ganska många grisar på vår värld. Vart är de? Jag vet inte. Grisarna, vart är de? Oh, kolla en ko, jag ska gå och döda den. Ja, men av den får du inte ko. Sött. Du får väl... Du måste bajsa. Nej! Sluta springa! Slår du den med en pickaxe? Ja, det är enda sättet. Ja, det är... Vad ska jag slå med? En yxa är mycket bättre. Oj. Sluta springa runt, ko. Oj, jag dödade den. Ja, jag fick lite. Fick du mat? Ja. Fick du läder? Fick du läder? Ja. Mycket läder? 3 stycken. Du fick 2 stycken. En läder. Det hittar faktiskt en. Ja. Det behöver jag bara hitta en till gris. Alltså, jag tycker att det blir väldigt bra på en gång ändå. Jag vet inte vad jag skulle göra nu igen. Jag skulle bajsa. Just det, fuck. Va? Svär igen. Vad sa jag? Det är så facklor, men det ser faktiskt bra. Men vart är det? Vart är all... vad heter det? Vart är all... Jag gör ett svärd. Det är ju mig. Du har ett svärd, vart är det? Creeper! Va? Såg du en creeper? Ja, en creeper! Det följde efter mig! Stick därifrån! Jag har ett svärd. Den här är borta. Men Tim, ta creeper, det här svärdet! Creeper! Ta det svärdet!
fick du det? Nu fick jag det. Alltså det är en creeper där borta. Här, vi måste döda den. Var tog den vägen? Där står den. Va? Vart? Där. Vart? Där. Det går ju där. Ah! Det är spets! Nej! Det finns som helst. Va? Ah! Jag dog! Oh, jag har ett liv kvar. Jag har inte gått ut. Det är en creeper där. Ja, jag vet. Jag dog. Men jag måste få ta mina saker. Ja, jag har dem. Jag kan ge dem till dig. Har du allvarligt, dem? Ja, det var jätteläskigt. Jag vet. Det bara sprängdes till slut. Hjälp. Fick vi någonting av dem? Fick ni inte? Nu kommer alla zombies komma också. Vi har lite otur. Ja. Men fett. Hoppa in i huset då. Ja, men hur har du byggt egentligen? De kan ju komma in hur lätt som helst. Ja, men... Vi måste bygga färdigt. Vi kommer dö. Hämta byggdelar. Vad i? Vi bygger av trä. Shit. Akta på dig. Du dödade mig. Gjorde jag? Ja, jag hade bara ett liv och du dödade mig. Oj, spawn. Oh, jag står ju här uppe. Tja. Har du gjort någon dörr? Ja, bra. Kan jag få... Vart är alfaklor? Här, jag har den. Vi måste bygga tak. Shit, jag har inget trä. Jag har det. Jo, jag har trä. Jag har 5 trä. Okej, jag har ganska många... Nej, jag har 5... Jo, jag har 5 trä. Varför går inte ett... Jag har 20 trä. Någon kommer döda mig. Vem? Någon kommer döda oss ikväll. Nej, jag tycker jag. Denna Anki kommer döda oss. Anki? Det var ju bara vi då som skulle heta Anki. Spindel! Va? Eller spindel? Ja. Göm dig. Va? Dog du? Nej, göm dig. Och shit, kan just det. Du sätta i väggarna. Men varför byggde... Oj, förlåt. Varför byggde vi inte tak? Men det är ganska lätt att döda spill. Men jag ska bygga. Du får akta dig. Du ser som en... Hur många trä har du? Jag har 9. Det kommer inte räcka till tak. Men jag har tak nu. Ja, okej. Okay. Har du något trä? Nej. Vi tog av mina. Kan jag få svärd i säkerhets skull? Okay, min pickaxe. Oj. Tog jag dina grejer? Ja, det tog. Tack. Och min pickaxe. Vad tog du vägen på? Jag har ingen pickaxe. Nej, du hade ingen. Ja, men det bästa jag har.